Klockan är slagen. Hej, välkomna allihopa. Jag heter Gabriel Erling och är redaktör för idétidskriften Liberal Debatt, som är en partipolitiskt obunden idétidskrift som utkommer 6 gånger per år och som helt enkelt försöker ta och prata om de viktiga sakerna snarare än de som bara är de som är aktuella just för dagen. Och den finns också på nätet. Och är det som så att någon är intresserad av en prenumeration så är det väldigt lättlöst efteråt. Den här kvällen arrangeras i samarbete med Olin-institutet, som är en liberal tankesmedja med liberala studenter. Det finns några sådana här i salen som kan vinka lite nu, så man vill liksom prata med några och veta mer om det sen, så kan man få göra det. Och sen så Studieförbundet Vuxenskolan, som då är det liberala studieförbundet. Och det vi har att hantera idag är den här boken som heter 2 filter. Varför du har fel om nästan allt, men ändå inte vill ändra dig. Och den är del i en skriftserie, den tredje delen i en serie som heter Liberal idédebatt. Och den är möjlig tack vare någonting i Sverige så ovanligt som en större privat donation. Och donatorn sitter faktiskt här i salen, och det är Ingemund Hägg här, som är professor emeritus i företagsekonomi vid Uppsala universitet och som har då gjort den här serien böcker möjlig. Och de 2 första författarna i serien var Per Svensson, som nu är politisk redaktör på Dagens Nyheter, och Susanna Birgersson, som tidigare var på Dagens Nyheter och nu är friskribent. Och det här blir det nu, Andreas, det tredje seminariet vi gör kring den här boken, som nu är ute på en liten turné. Ja. I folkbildande anda. Jag brukar beskriva den då som att du har en mission och ett uppdrag du har tagit på dig. Och vi ska inleda den här kvällen med att Andreas får berätta om den här boken och vad det är för analys han har gjort av det här viktiga och allt annat än enkla ämnet som är politisk debatt på internet och helt enkelt hur vi interagerar med varandra. Sen kommer vi ha hjälp av en panel för att analysera innehållet i den här, som har läst på förhand, och som tyvärr så är det som så att vi har fått några återbud på grund av sjukdom. 2 fall ifrån, men vi har fått ersätta det som är minst lika goda. Så att kvällens panel kommer att bestå av Karin Pihl, som är kulturredaktör på Liberal Debatt och ledarskribent på Liberal Nyhetsbyrån, av Evelyn Schreiber, som är ledarskribent på Dagens Nyheter, och av Bauer Ismail, som är ledarskribent på Gävle Dagblad. Så att det kommer att bli uppställningen helt enkelt senare. Men nu, Andreas, så är det dags för dig. Ord och bild. Tack så jättemycket, Gabriel. Och tack till er som är här, och tack till Ingemund för att jag fick tillfälle att skriva det här. Gabriel apostroferar mig för 2-3 år sedan, kanske. Möjligen 4, du brukade ut i god tid och förvarna om saker och ting. Och sa att det finns en professor som vill betala dig för att du ska få skriva precis vad du vill. Och man har hört många historier om galna professorer, men det här lät ju inte galet alls. Utan här fanns det bara en sak att säga, ja tack, och tänka ut vad jag ville skriva i den här situationen. Och då ville jag skriva någonting som jag tycker är självklart, men som nästan ingen annan ändå håller med om. Därför att det är då minst sannolikt att jag någonsin får tillfälle att skriva en bok på just det sättet någonsin igen. Och det har jag gjort. Jag tror att den här kan göra folk arga både till höger och vänster och möjligen uppåt och neråt också om man är mångdimensionell i sitt politiska tänkande. Men jag tycker egentligen att väldigt mycket av det ska sägas självklart. Så vi får se på vilken sida ni hamnar när jag nu kort ska dra en del av bokens huvudbudskap. Det finns lite olika tema i boken, och det jag har valt att plocka upp nu är speglat i undertiteln för föredraget: Varför blir samhällsdebatten sämre när samhället blir bättre? Och det kanske inte självklart vare sig det ena eller det andra, så vi får se om vi lyckas övertyga er om det. Jag heter Andreas Berg, jag är docent i nationalekonomi. Som dialekten möjligen redan har avslöjat, så kommer jag inte härifrån och inte heller där Gabriel kommer ifrån, utan från Skåne.
Jag föreläser till vardags i nationalekonomi på Ekonomihögskolan i Lund och då i Malmö. Om någon undrar det om mig. Det går att ta fram mer på internet, men jag säger inte mer frivilligt. Vi börjar med en liten quiz för att kolla att ni inte redan har somnat och stämma av så att säga kunskapsnivån här inne. Jag är ju ekonom och intresserad av inkomstfördelning. Det var faktiskt det som gjorde att jag en gång började skriva en avhandling om rättvisa och varför vissa tjänar mycket och andra tjänar lite. Det här är tre bilder som beskriver inkomstfördelningen bland alla på jorden. Och den första indikerar att det finns ganska många väldigt fattiga, lite färre halvrika och nästan ingen som är så rik som vi är. Den här fördelningen antyder att världen har en stor medelklass, en del rika och en del fattiga. Och den här fördelningen antyder att det finns väldigt många väldigt fattiga och sen lite fler ganska rika, men att det är en tydlig uppdelning mellan vi och dem. Hur många här inne skulle säga att A är den bästa beskrivningen av inkomstfördelningen på jorden? Ingen. Alternativt så vågar ni inte räcka upp handen. Hur många skulle säga att bild B är den bästa beskrivningen av inkomstfördelningen? Ganska så många. Och hur många skulle säga att bild C är den som bäst beskriver inkomstfördelningen på jorden? En del. Ja. Utmärkt. Alla vågade räcka upp handen. De flesta hade en åsikt. Ingen svarade den här, vilket utmärks för det är helt fel. Jag tror de flesta svarade den och det gör det här till en synnerligen insatt skara. För det är den korrekta bilden. Men en och annan, och jag ska inte peka ut det så ni kan pusta ut, svarade den här bilden. Och det är inte så konstigt. Därför att den var korrekt på 70-talet. Och således har väldigt många fått lära sig att det är så här inkomstfördelningen på jorden ser ut. Det finns vi i den rika världen. Och de i den fattiga världen. Det här är utvecklade länder. Det här är utvecklingsländer. Och denna uppdelning låg till grund för väldigt mycket av vår världssyn. Men det har hänt en del. I synnerhet de senaste decennierna. Världen har fått en bred medelklass. Och det här är nu en mer korrekt bild av inkomstfördelningen. Okej. Okay. När Stiftelsen Gapminder ställde den här frågan till svenskar 2013 var det 17% som svarade rätt. Så jag vill påstå att ni är bättre än snittet i det här rummet. Okej. Vi tar två frågor till. Hur många i procent, det faktiska antalet vore svårt att kolla på, men i procent så vet man åtminstone att det är mellan 0 och 100. Av alla ettåringar på jorden är vaccinerade mot mässlingen. Dessutom är de väldigt vänliga, man får alternativ 20, 50 eller 80. Hur många tror att det är 80? Hur många tror att det är 50? Hur många tror att det är 20? Ja, det är ingen här som tror att det är det sämsta alternativet, men ni delar det mellan det bästa och det näst bästa. Svaret är att 80% av alla ettåringar på jorden är vaccinerade mot mässling. Och det här var dessutom för 8-9 år sedan, så det är sannolikt ännu högre nu. Och det var det bara 8% som svarade rätt på. Nu börjar ni ana mönstret, så vi slipper göra övningen här. Men om man frågar om utbildning bland 25-34-åringar på jorden i genomsnitt, så är det så att män då i genomsnitt har gått i skolan i 8 år. Och motsvarande siffra för kvinnor är inte 3, inte 5, utan 7 år. Och det var det bara 9% som kunde. Så, vad är intressant med de här luffrorna? Dels, folk verkar inte känna till särskilt mycket av den här typen av fakta om tillståndet i världen. Det andra som är intressant är att folks okunskap är inte slumpmässig, utan den har en systematisk snedvridning, en bias, som det sannolikt heter på svenska, men som det är ett ord som ingen riktigt använder på svenska, så att man kan inte använda till exempel i titel på en bok, utan får hitta på filter istället, vilket jag gjort. Och den är åt det negativa hållet. Vi tror det, alltså om man inte hade haft koll, om man hade singlat slant, eller som Hans Rosling brukar säga, om en apa hade svarat på de här frågorna, så hade man fått rätt en gång av tre. Men här är det systematiskt mindre än en tredjedel som hittar rätt svar. Det betyder att vi har inte bara fel, vi har systematisk okunskap som gör att vi tror att det är sämre än vad det faktiskt är. Och det är intressant. För det går igen i andra länder. Och i andra frågor.
Här har vi Hans Rosling själv som var ansvarig för den okunnighetsundersökningen som gjordes 2013. Bara för någon vecka sedan så kom... Hans senaste bok, Factfulness, kan rekommenderas med minst lika varm hand som min bok, fast med mycket kortare och snabbare att läsa. Som ni stressade så skulle jag börja med två filter naturligtvis. Men där har den upprepats och gjorts i fler länder. Och det visar sig att svenska börjar nu bli lite bättre, men det är fortfarande sämre än om vi skulle gissa slumpmässigt. Vi har fortfarande systematisk okunskap mot att världen blir sämre. Och man kan ana i den här boken en frustration över att denna okunskap består trots alla Hans Roslings föreläsningar på YouTube och hans oerhört pedagogiska sätt att illustrera statistik om just det här. Så verkar folk inte vilja ändra åsikt om tillståndet i världen. Men han hoppas att den här boken ska göra tricket, så att, och det hoppas jag också. Det finns en liten men rolig bokgenre som i likhet med Hans Rosling försöker sprida en optimistisk syn på världen på lite olika sätt. Längst här till vänster har vi Johan Norbergs bok Progress. Någon som har läst den? På svenska heter den Framsteg. Med det enkla budskapet, egentligen samma som Rosling, att med statistik faktiskt beskriva vad som har hänt. Och med tonvikt på att väldigt mycket av det som har hänt de senaste 200 åren i världen har varit väldigt, väldigt bra. Matt Ridley, The Rational Optimist, går lite längre. Han menar att det finns rationella skäl att det positiva har hänt och det finns rationella skäl att tro att det kommer att fortsätta hända. Så optimismen är rationellt grundad. Det finns skäl att vara optimistisk om framtiden. Allra längst går Diamandis och Steven Kotler i sin bok Abundance på tyska Überfluss. Låter ännu häftigare på tyska. De driver den ganska suggestiva tesen att om cirka 30 år så kommer mänsklighetens problem att vara lösta. Punkt. Och det är ju en djärv tes. Mycket djärvare än Ridley och Norberg som mestadels blickar bakåt. Men de är dessutom djärva att de beskriver vilka teknologier som kommer att lösa de stora problemen. Och boken är redan sådär 5 år gammal, så att det är bara att följa hur det går för de här teknologierna. Och om 30 år så kommer jag gärna tillbaka till liberala studenter och så kan vi utvärdera i den vilken utsträckning de hade rätt. Men när man har läst de här böckerna några till så har man läst hela genren av böcker om hur bra det har gått för världen. Så det är en väldigt liten genre. Känner ni igen den här kvinnan? Det är en psykolog som heter Teresa Mabil och hon har gjort forskning som är ganska okänd men som visar varför de här och Hans Rosling har så förbaskat svårt att nå ut. Nämligen forskning som belägger att den som klagar och ser problem inte bara har lättare att nå ut utan faktiskt också uppfattas som smartare än de här naiva Johan Norberg och Hans Rosvikstyperna som ofta får höra att de är lite farliga i sin blåmålning av världen. Och det värsta man kan anklaga någon för är egentligen att blunda för problem och lite naivt lalla omkring och tro att saker och ting löser sig av sig själv. Och genom att låta folk läsa olika recensioner av samma bok där en var positiv och där en var negativ så lyckades hon extrahera att folk tycker att en recension av bok, vilken som helst, som är negativ är skriven av en mycket smartare författare som är mer insatt och mer intelligent. Men i det här fallet så ljög psykologen för forskningsexperimentets deltagare för det var ju själva verket samma person som hade skrivit både den positiva och den negativa. Och får man lov att ljuga så kan man göra ganska rolig forskning. Och på det här sättet så visar hon då att vi faktiskt systematiskt uppfattar personer som är negativa som smartare och positiva personer uppfattas som ytliga. Och det är då ett problem för optimisterna trots att de då har massor av fakta på sin sida.
Och vill man se vilka fakta det är så kan man läsa den här boken eller Johans bok eller någon annan eller gå till gapminder.com. Det finns väldigt, väldigt mycket. Och för att sammanfatta deras budskap så är det såklart så att vi måste först diskutera vad betyder det att det blir bättre. Bättre är ju ett subjektivt begrepp. Ja, det är helt riktigt. Men om man studerar hur folk beter sig så kan man få lite hintar om vad de tycker är bättre. Och då konstaterar jag att väldigt få som har ett val väljer att dö framför att leva, väljer fattigdom framför rikedom eller föredrar sjukdom framför att vara frisk. Längre än så är svårt att komma, för sen börjar vi ha olika idéer om vad som är det goda i livet. Men om vi bara mäter materiellt välstånd, livslängd och hälsa så är saken tämligen klar. Världen i snitt blir bättre, de flesta länder blir i genomsnitt bättre och de flesta i länderna får det också bättre. Nåväl. Ungefär så här långt så börjar de flesta som blir arga på mig skruva på sig och säga ja, men har inte alla de här framstegen kommit till stånd för att folk har varit kloka och sett hot och problem och skulle aldrig ha kommit till stånd all den här forskningen som har lett till framsteg om man inte hade identifierat problem. Och det är en bra invändning. Det behövs folk som pekar på problem och ser hot och nackdelar i tillvaron. Men det kan gå för långt och det finns ett antal tecken på att det har gått för långt. De problem som jag menar finns med negativismen är kopplade till det faktum att allt inte blir bättre. Såklart. Utan väldigt mycket blir bättre. Och då vill vi kunna identifiera det som inte blir bättre för att kunna attackera de problemen och lösa dem. Ska vi göra det? Verkar det dumt att ignorera all den lärdom vi har från tidigare misstag? Självklart. Men det verkar lika dumt att ignorera allt vi har lärt oss av det vi har gjort rätt. Och ska vi lära oss av det vi har gjort rätt måste vi först erkänna att vi har gjort en massa saker rätt. Och sedan börja diskutera, vad var det vi gjorde rätt? Varför har förväntad livslängd ökat så kraftigt? Varför har fattigdom minskat? Varför har jämställdheten ökat? Så vi behöver dra lärdom av våra framgångar för att lösa problemen. Och om det anses provocerande bara att peka på framgångarna så är vi inte i närheten av att dra lärdom av dem. Jag har en möjligen överpedagogisk, möjligen fiffig illustration av problemet med negativism. Om man svartmålar hela tillvaron, då ser den ut så här. Utmärkt projektor, mycket fin kontrast måste jag säga. Och det är inte så användbart om man vill lösa de problem som faktiskt finns. Negativisten som ser tillvaron så här kommer aldrig kunna hitta det som faktiskt är svart och fokusera på de problemen. Och det finns massor av exempel, jag ger en hel del i boken. Låt oss ta folkhälsan i Sverige. Som jag ofta stöter på synpunkter på när jag är ute och föreläser som välfärdsforskare. En vanlig synpunkt är att ja, vi arbetar ihjäl oss, vi stressar ihjäl oss och vi sliter ihjäl oss av ett hårt och tungt arbetsliv. Det är ett vanligt syn på folkhälsoproblem i Sverige. Kruxet är bara att när man läser folkhälsorapporter så syns det ingenting av detta. Människor lever längre, arbetsskador, dödsfall på arbetet minskar. Om man frågar folk helt subjektivt hur mår du på en skala 1-10 så är det gruppen 65-74 som uppvisar störst ökning av det subjektiva välbefinnandet de senaste åren. Alltså de som har genomgått ett helt arbetsliv. Så det är inte där folkhälsoproblemen finns. Det finns folkhälsoproblem. Gonorré och vissa könssjukdomar ökar. Självmord minskar i alla grupper utom unga. Det är svarta prickar. Ska vi göra någonting åt det måste vi sluta oroas över saker som inte är något problem. Och dra lärdom av vi har gjort rätt på andra områden för att kunna fokusera på det här. Och det gäller folkhälsopolitik, det gäller ekonomi, det gäller miljö- och klimatpolitik, allting. Så, problemet med negativismen är att det blir svårare att se det som verkligen är svart. Okej. Okay. Då är frågan. Varför lyckas inte optimisterna övertyga? Och utöver vår tendens att se hot och problem och fokusera på det negativa
så har alla människor också en tendens att se världen på ett sätt som ger dem rätt. Det kallas psykologer konfirmationsbias. Och det var från början en term som beskrev hur forskare ibland lurades av att de förälskade sig i en teori eller en hypotes. Och sedan så gjorde de experiment som stödde den. Och när de väl hade publicerat på en viss teori eller hypotes så blev de helt, eller kanske inte helt, men i vissa fall helt och i nästan alla fall åtminstone lite förtjusta i just den teorin och hypotesen. Så när man väl har börjat se världen på ett sätt, då sorterar man allt som händer som bekräftelser på det här sättet och hittar sätt att förklara bort allt som inte passar in. Och det gäller inte bara forskare, det gäller alla. Har man väl börjat se problem med folkhälsan så är det väldigt lätt att läsa tidningen och hitta problem som förstärker bilden av att det går ut för med folkhälsan. Har man börjat se problem med världens utveckling generellt så hittar man jättemycket nyhetsflöden som förstärker den bilden. Och det gör att vilken världsbild som helst när den väl har satt sig är väldigt svår att förändra. För vi är omedvetet mer medvetna om allt som bekräftar vår världsbild och sållar bort sådant som inte gör det. Och det gör att vi alla har en konfirmationsbias där vi är mer benägna att se det vi vill se. Och vi tycker inte om att ändra åsikt när vi måste göra det. Men det finns tillfälle då det händer. Tack och lov. Så att jag ändå är i grunden någon slags optimist även om samhällsdebatten. Men det är klokt att veta att folk generellt sett ogärna låter sig överbevisas av fakta och mycket sällan byter fot mitt i en debatt eller ett meningsutbyte och säger ja, men det där var ett bra argument, nu tycker jag precis tvärtom och håller med dig istället. Det händer väldigt, väldigt sällan. Utan de exempel på när människor först inser sin egen okunskap tillkommer när de själva måste resonera sig fram till den. Och sedan i nästa steg kan man byta åsikt. Men det här tar ofta lång tid och det underlättas inte av att motdebattörer runt om eller gnuggar in okunskapen. Psykologer till exempel frågar folk om de vet hur en toalett fungerar. Eller en dragkedja eller en kulspetspenna. Det visar sig att de flesta menar att de tror att de vet hur en toalett fungerar. Men om man följer upp den frågan med en fråga, okej, berätta hur den fungerar. Då visar det sig att en toalett är rätt så knepig konstruktion egentligen. Den har ingen elektricitet men ändå så floffar det ut med så pass mycket tryck att det mesta som man har trappat ner i den försvinner. Och det är någon slags kombination av kommunicerande kärl och undertryck och sen någon docka som ska flyta upp och bromsa vattnet. Det här är väldigt, väldigt svårt och det visar sig att de flestas förståelse av hur toalett fungerar är egentligen att man trycker här och så försvinner det som fanns i toaletten. Men det är då ingen mekanistisk djupare förståelse av hur det fungerar. Och när man blir ombedd att beskriva och förklara så inser man också, nej men vänta, jag vet nog inte hur en toalett fungerar. Varför pratar jag om toaletter? Jo, därför att samma saker visar sig gälla politik. Anser du att vinster i välfärden är nödvändigt för att allt ska finnas skolor? Eller tror du att vinster i välfärden kommer att göra att barnen bara sitter och tuggar tuggummi? Oavsett vilken ståndpunkt du har, så om du blir ombedd att förklara exakt hur ett vinstförbud eller rätten att göra vinst leder till ändrade incitament för rektorer, lärare, barn och så vidare, så kommer du inse förmodligen att det där inte är riktigt så lätt som du trodde. Detta har inte visats med vinster i välfärden för en ny debatt, men det har visats som en rad andra frågor. Där folk först har en stark åsikt om till exempel huruvida skattesänkningar är bra eller dåliga för ekonomin. Och sedan när man blir ombedd att förklara, men exakt hur leder en förändrad skatt till det du beskriver att det ska leda till, blir mer ödmjuka inför att politik är svårt. Således. Nu passar det ju bra att jag är i Uppsala. Därför att nu ska jag kritisera Lunds universitet. Lunds universitet fyllde, till början är det konstigt att Lunds universitet har firat 350-årsjubileum nu i snart 4 år. Men förra våren hade de ett jubileumsseminarium på temat Blir världen bättre?
som jag tyvärr inte kunde vara med på. Men hade jag varit där så hade jag sagt att det är väl ingen intressant fråga. Det finns jättemycket statistik som visar på vilka sätt världen blir bättre, på vilka sätt den inte blir bättre, vad det har hänt. Den intressanta frågan är varför blir världen bättre? Det hade man behövt ha ett seminarium om. Och det visade sig är folk usla på att svara på. Även optimisterna, Johan Norberg och Matt Ridley och de andra, är ganska dåliga på att besvara den frågan, för den mån de har ett svar vill jag påstå att det är fel. Så om du tycker att jag hittills har sagt ganska mycket med de här, så kommer jag nu att säga saker som de möjligen blir arga på. Och jag kommer gå så långt och vill påstå att skälet till att de inte riktigt har lyckats övertyga är att de har inte gett ett bra svar på frågan varför det blir bättre. Så man kan visa folk statistik och folk tar till sig statistiken, men om man inte förstår att det här är en del i ett större mönster, så ser man statistiken som ett undantag. Okej, BNP har ökat jättemycket de senaste 200 åren, men snart börjar det nog falla igen. Eller okej, vaccination har gjort väldigt mycket bra, men hur vet vi att de funkar egentligen? Så vi måste börja ställa oss frågan, varför blir det bättre? För det har vi ingen vettig diskussion om än så länge. De flesta tror inte att det är så. Och om man skulle lyckas övertyga folk om att det faktiskt blir bättre på en eller annan punkt, så har många redan bestämt sig för att svara på frågan varför. Så det är liksom många steg som måste igenom för att få en vettig debatt om det. Och de flesta som har bestämt sig för ett svar på frågan varför blir världen bättre har fel, dessutom, menar jag. Ett exempel. Vad är detta för? I New York. Det är New York. Imponerande att du känner igen vattnet i New York, Maria. Hudson River. Varför är det ett flygplan i Hudson River? Nödlandade. Det fick nödlanda. Januari 2009 drabbas flight 1549 av något extremt osannolikt. Det flyger in Canada Yes i motorerna som fattar eld och båda slås ut. Vilket inte händer ofta. Frågan är om det någonsin har hänt innan och eller sedan dess. Och det är riktigt, riktigt illa därför att det händer kort efter avfart och planet är fortfarande över New York. Piloten bestämmer sig för att han sannolikt inte kommer hinna tillbaks till flygplatsen och enda chansen att dödlanda är i floden, Hudson River. Hur många dog? Ingen. Ingen, helt riktigt. Så det var helt fantastiskt. Illustrativt, som bara den, är framförallt den amerikanska pressens beskrivning av den här händelsen. Vad är den känd som? Precis. För hur förklarar amerikaner att något går rätt? Gud. Gud eller? Tur. Hjältar. Så det finns två narrativ här. The miracle on the Hudson, God saved us. Eller den manliga hjälten, piloten, som ensam styrde planet i floden och räddade alla. Och det är inga bra förklaringar. Mirakel kan vi helt utesluta. Det är klart att piloten var duktig, men piloten går igenom enorm träning och hade en enorm hjälp av tekniska system och för den delen statliga regleringar som säger att man får inte lov att flyga flygplan om de inte har provats med att kasta in frusna kycklingar i motorn just för att det här kanske skulle kunna hända. Och sen är det en sak att landa planet där, men det här var i januari, så det här är urkallt. Och ganska många andra utöver piloten hjälpte till i hela kedjan och gjorde att ingen faktiskt dog. Utan att det här blev en liten framgångssaga. Och hur ska vi bäst förklara varför det här slutade så väl? Får vi någon lärdom i den gigantiska diskussionen under 1900-talet mellan höger och vänster? Är det marknadens förtjänst eller är det smarta politiker som gjorde att det här gick bra? Vissa, de som lutar åt att det är marknad, och det får man nog räkna med Ridley och Johan Norberg och de flesta optimister. De menar att problem beror på makthungriga, klåfingriga, kortsiktiga politiker och skyller ganska mycket på det där, och väldigt mycket som händer passar in i den narrativet.
De andra skyller på hänsynslösa, egoistiska, kortsiktiga kapitalister. Och de hittar ganska mycket som passar in i det narrativet också, får man väl säga. Varför då? Jo, därför att, okej, det här kan väl komma som chock. Det finns inkompetenta, makthungriga, kortsiktiga politiker. Och när det finns så kommer de att göra tokiga saker och då kommer det nyheterna och då kan man läsa om det och bekräfta sin världsbild. Det finns också hänsynslösa, egoistiska och kortsiktiga kapitalister. De beter sig som egoistiska kapitalister när de far runt i u-länderna till exempel. Och det kan man läsa om och bekräfta sin världsbild. Så den här diskussionen kommer inte så långt. Men är det ett bra svar på varför det här slutade väl? Nej. Varför slutade det där väl? Och en bredare fråga. Är det kapitalism och marknadsekonomi eller välfärdsstat och politik som har gjort länder framgångsrika? Svaret på den frågan är nej. Det som har gjort länder framgångsrika, som förklarar varför Hudson-kraften ändå slutade väl, som förklarar varför vissa länder är rika och andra är fattiga, är att människor i ett land samarbetar fredligt med varandra och hjälps åt. Så får landet ökande välstånd. Då får du också marknadsekonomi och välfärdsstat. Men det är samarbetet som orsakar de här två. Jag vill understryka att det är det här som är så att säga nyckelfaktorn. Det är ord vi kanske ska nämna först som svar på frågan varför blir världen bättre. Och då är jag nästan färdig, men nu ska jag först citera Bamse. Minns ni diskussionen om Bamse skola om skatt? Bamses skola om skatt är ett pedagogiskt inslag i serietidningen Bamse i vilket man passar på att lära barnen lite grann om världen. Bamses skola om skatt har varit föremål för minst två statsvetenskapliga uppsatser i Lund. Jag vet inte hur många i Uppsala, möjligen har man annat för sig. Det brukas tas som intäkt för Bamse-tidningens vänstervridning. Skälet till detta är att Bamse drar slutsats i numret om skatt. Att betala skatt är ett sätt att hjälpas åt. Och det tyder då på en enorm vänstervridning. Vill man hitta vänstervridning i Bamse så kan man läsa Bamses skola om Kina. Den är i sanning oroväckande. Det här vill jag påstå är inget att elda upp sig över. Varför då? För att betala skatt är ett sätt att hjälpas åt. Det är de facto hur välfärdsstater har växt fram. Det är skälet till att det har en försäkringskassa. Man gick ihop i större grupper och bildade försäkringar och hjälpte så. Och i vissa länder hjälps man åt väldigt mycket på det här sättet. I andra inte, men då får man hjälpas åt på något annat sätt. Däremot så är något som aldrig stått i Bamses skola marknadsekonomin också ett sätt att hjälpas åt. Om man är bra på olika saker så kan man göra lite mer än vad man själv behöver och byta överflödet med någon annan som kanske är bra på något annat. Och får man det där att funka i riktigt stor skala så kan man plötsligt konsumera massor av god mat och roliga tv-spel och kulturupplevelser trots att det enda man själv kan är att hjälpligt föreläsa i nationalekonomi. Och det är ju helt fantastiskt, men det är marknadsekonomin som hjälper oss att koordinera det här. Så medan höger och vänster träter om vilket som är det bästa sättet att hjälpas åt så är det ett faktum att alla länder som har lyckats bli rika och må bra hjälps åt på båda sätten och har både fungerande marknadsekonomi och välfärdsstat. Så, världen blir bättre. De flesta vet inte om det. De som faktiskt vet om det har i regel inget bra svar på frågan om varför. Och våra allmänna bias, våra filter gör att samhällsdebatten främjar utpekande av hot, problem och syndabockar som sedan skylls på den politiska motståndare som korresponderar mot ideologiska filter, vilket då är kapitalister eller politiker beroende på om man lutar åt höger eller vänster. Och det gör då avslutningsvis att samhällsdebatten blir tämligen outhärdlig, därför att var man än börjar så kommer folk att överdriva hot och svartmåla tillvaron. Det, eftersom andra också ser världen genom de här filterna, gör att man får mer uppmärksamhet och blir nyfiken på överdrifterna. Och det leder till att man får läsare, tittare, lyssnare och klick. Eftersom läsare, tittare, lyssnare och klick ger intäkter, status och framgång så vill fler göra det som ger många läsare, tittare, lyssnare och klick.
Och när andra följer efter, då överdrivs saker och ting i största allmänhet. Och för att då få uppmärksamhet måste man överdriva mer än de andra överdriver. Och så befinner vi oss i en ordspiral. Och så får vi löpsedlar av det här typen. 900 000 svenskar drabbade av trötthet och det kan vara en dold njursjukdom. För det där måste man köpa Expressen. Och det är ju problematiskt. Och eftersom det här är en ond spiral så vill jag påstå att det finns mycket som tyder på att samhällsdebatten fortsätter att bli sämre. Men samhället, trots detta, kommer sannolikt att fortsätta att bli bättre. Tack! Ja, Andreas. Jag ska nog backa till den där bilden. Jag tycker att den är så... jag som du hade förmånen att läsa den här boken, inte bara en utan även två, tre och kanske fyra gånger under framtagningen, kan säga att just det här resonemanget, jag har aldrig känt mig så trött och uppgiven inför mitt eget yrke någon gång. Och jag arbetar som ledarskribent på Dalarnas Tidningar. Och kände att det är otroligt träffande, men dessutom ju angeläget att försöka fundera över om man nu förstår och har någon insikt i att det kanske förhåller sig på det här viset. Vad gör man av den kunskapen? Och till vår hjälp för att bena lite i detta och i att reda ut lite i det som har varit Andreas budskap här i kväll och i den här boken, så har vi då en panel och då är det först tänkt att Evelyn Schreiber ska få börja. Så välkommen fram. Ska jag gå själv eller ska vi gå på andra? Nej, du ska få börja. Ja. Alla stolarna. Vi kan till och med kan släcka ner den här. Ja. Nej, men jag läste ju Andreas bok, vad kan det ha varit? Det var kanske ett tag sedan. I höstas. I höstas var det innan. Och tyckte redan då att den var väldigt, väldigt bra och kände precis som Gabriel mig väldigt, väldigt träffad när det kom till framförallt det här med media. Som jag också är del av. Och sen har tiden gått och jag kände såhär inför idag när jag liksom blev inkallad, tänkte jag lite grann såhär, vad det egentligen är så här, nu har gått en tid, vad är det jag har tagit med mig från det här? Vad är det som jag kommer tillbaka till och som jag tänker på? Och då slog det mig att det är just det här med det första filtret framförallt, det här negativismen som jag känner att jag väldigt, väldigt ofta återkommer till. Jag återkommer väldigt ofta till just de här tankarna som står i boken. För jag är som sagt är ledarskribent och har väl känt också den här otroliga tröttheten i att så här, det känns som, nu är jag väldigt negativistisk känner jag här, men man har den här känslan av att det är väldigt mycket negativ klang i media, det är väldigt svårt att nå fram med någonting annat egentligen än negativa, de här alarmistiska budskapen. Och jag har känt så här, jag tror att den vanligaste kritiken som jag får på mina texter, den absolut vanligaste, som skällsord, det är att jag är naiv. Det är absolut vanligaste som jag får höra. Och det där har något som, jag har känt att det har varit väldigt jobbigt. Jag har känt att det här är någonting negativt. Det är liksom, jag vill inte vara naiv. Det är någonting så här, att vara naiv, att vara känslostyrd i min värld. Det är att, liksom att man hoppas på någonting, men att man inte är på något sätt så här, rotad. Så att jag har länge så här gått just med den här känslan av att, så här att jag själv har dragits med i det här negativa. Att jag själv har liksom så här mer och mer kommit in i liksom en skrivstil som har varit mer som har varit mer alarmistisk. Och när jag läste Andreas bok så fick jag väldigt så här en liten sån här ljus som tändes att så här, ah, just det är så här det är. Det säger ganska mycket om vår tid. Att vi lever i en tid där optimism tas som att vara naiv. Och egentligen tycker jag tycker att optimism är det absolut finaste som finns. Och det är också en av anledningarna till att jag definierar mig själv som liberal. För jag har ingen politisk bakgrund egentligen, utan jag har på något sätt glidit in på sidan. Och har känt just det här som att det som har tilltalat mig som liberal är just den här progressiviteten, att man tror på någonting. Man har en tilltro på människan, på vår inneboende kapacitet, man har den här framåtandan. Och den tycker jag känner väldigt mycket har gått förlorad. Även hos, liksom, inom liberalismen i Sverige. Och hos både mig själv och hos mina kollegor mycket.
Så att jag har ofta kommit tillbaka till just de tankarna och försökt någonstans att liksom, ja, men hitta tillbaka till någon typ av så här förståelse kring men tillbaka till någon typ av optimism. Men sen kan jag säga också så här, det är lätt att säga att man kan, det är lätt att säga att allting är allt nu är lite hårdraget, men att det är medias fel, att vi hamnar i den här spiralen, att vi föder den här andan liksom, att vi vill ha klick och vi vill ha bekräftelse, så vi spetsar till oss och spetsar vi till lite mer och så är det vi som skruvar till det här. Men jag kan säga också den här, om man ser till läsare, det är ju, att skriva en positiv text, det är ingen som kommenterar. Det är ingen som, den feedbacken du får, det är ju att du är naiv. Om du på något sätt försöker så här skriva den här texten och du försöker framföra de här så här, ja, men hörni, det här har hänt, det här är positivt, ser den här utvecklingen. Eller som Andreas resonerar i boken om så här, vikten av att kunna lyfta fram de här framstegen för att kunna lära av dem. Om man försöker göra det, då är det inget tacksamt jobb. Framförallt inte om man är en ledarskribent som gärna vill ha lite bekräftelse och man gärna vill ha lite liksom, så här, synas och finnas. Att vara den som kommer med de här positiva liksom, uppmaningarna, det är inte det som gör att man får massa mejl. Om det inte är så att man är naiv och att blåögd och att så, vad det kan vara. Däremot skriver du en text med alarmistiska budskap, skriver du liksom, att använder de här rubrikerna, då kan det ju bli ut hur hyllad som helst. Och det är väl liksom lite där som man kan se på Twitter eller vart som helst, att det är ju också så här, det är inte bara mediet, utan det är också det här föder ju, vi gör ju varandra, även läsare pushar ju på det här, liksom, det här beteendet. Det här är vad människor vill ha lite grann, och vi ger dem det, och då vill de ännu ha det lite mer. Så det är också den här symbiosen mellan både media och läsare och människor. Jag läste också Hans Rosengrens bok, jag skrev en recension på den idag, så att jag blev också väldigt, så här, väldigt positiv och väldigt, väldigt så här, optimistisk av den. Och jag tycker det är intressant egentligen, både med Andreas bok men också med Hans Roslings, är just det här, det handlar egentligen inte om vad vi inte vet om världen. Det handlar egentligen inte om så mycket, jag tycker inte, det handlar inte jättemycket om att bena ut exakt siffror, exakt vad, så här, det är bra att ha en bild av, så här, av hur världen ser ut. Det är bra att ha en bild av, så här, är det 10% av alla ettåringar som är vaccinerade eller är det liksom 80%? Man har en hum av hur världens utveckling ser ut, det tycker jag är jätteviktigt. Men framförallt handlar det inte så mycket om siffror och nummer, utan det handlar ju framförallt om att förstå varför vi inte har den här kunskapen. Varför har vi inte den här kunskapen? Och det tycker jag också fyller med funktionen i boken och även Hans Rolf Rosens bok. Att försöka bena ut den här kunskapen, eller det här. Och det handlar ju också mycket om att gå tillbaka till sig själv. Varför har inte jag den här kunskapen? Varför vet inte jag det här? Fakta finns där, men det är någonting i oss som gör att vi inte tar åt oss av det. Och jag, även det här med, jag känner mig också ganska träffad av det här med ideologi och vilka filter vi har. Jag var i USA förut och skrev från USA och följde kampanjen, presidentkampanjen. Och det är också så himla intressant om man pratar om det här med filterbubblor och liksom vilka värden man lever i. För det är samma sak här, vi umgås ju med, man umgås ju liksom ganska gärna med de människorna som man tycker likadant med. Men i USA och med presidentkampanjen så är det så otroligt tydligt. Jag satt i New York, utgick därifrån, bodde liksom i det här lilla Brooklyn där folk är bara Bernie Sanders. Det, är liksom, det finns ingenting att prata, säga att du är Clinton i Brooklyn, det är liksom så här, då är man helt rabiat. Det får man inte säga. För det är så Bernie, det är bara vänster. Och jag kan säga så himla länge under den kampanjen som jag tänkte så här, som alla andra naturligtvis, bara att det är klart att Clinton kommer vinna. Det här är inga problem, absolut inga problem. Alla tycker som jag, alla tycker så här. Och jag intervjuade massa människor och det var någon som jag kommer ihåg, det var någon taxichaufför som jag pratade med som var så här, han var så otroligt Trump-supporter. Jag bara så här, gud vad avvikande, vad konstigt. Han är jättekonstig. Och var så inne i det här. Sen så under hösten så åkte jag ner till Nashville och bilade ner där och det var en sån här otroligt tydlig känslan av att så här, vi korsade över Manhattan och över vattnet och sen så kom vi till New Jersey. Och redan där så, var det så här, började poppa upp så små trädgårdsskyltar, vilket är otroligt märkligt överlag. För så här,
jag har väldigt svårt att tro att man här, i Sverige sätter upp så här Boring Löfven liksom, i trädgården. Men det gör man i USA. I USA är man väldigt tydlig med det man röstar på. Liksom. Och, det, och då redan över vattnet där så börjar komma upp såna här Trump-skyltar överallt. Jag vet inte, jag började reagera på och tänkte att okej, det här är ju skumt. Det måste vara just det här området då som kanske, här, just här bor en massa människor som röstar på Trump. Men ju längre bort vi kom, desto fler blev de skyltarna, desto större blev de. Och det bara blev så här billboards och det blev så. Och absolut ingenting som var Clinton. Ingenting. Och hela vägen ner till Nashville och så kom vi in på en marknad där som och det var så surrealistiskt för att man är van då, man har varit i Brooklyn där man, det hänger så här Bernie-affischer överallt. Så kom in på den här marknaden i Nashville där allting var Trump. Bara så här skyltar och så här små tanter och farbröder liksom med så här rasistiska t-shirtar liksom som man bara så här fick, ja. Och det var bara Trump överallt. Och du fick den känslan av att vara exakt lika så här säker som jag är på att alla tycker som mig i New York. Exakt lika säker är de på det här. Det är som två helt olika världar och vi är så fast i våra egna bubblor. Och där blev jag lite så här, shit, det här kanske inte går vägen. Men sen så kom jag tillbaka till New York och bara så här, jo det går bra. Och så skete det sig. Så det är så kan det vara. Men just det här med filterbubblor är så intressanta. Och jag menar, vi lever ju i dem hela tiden. Jag menar, vi är här, liberaler sitter och pratar om de sakerna som vi tycker är intressant med andra liberaler som håller med. Så det är väldigt intressant. Och för mig, som, det som jag är väldigt intresserad av och som den här boken också har liksom på något sätt startat lite grann, det är just det här, hur ska vi kunna ha ett samtal med varandra? Hur ska vi kunna på något sätt nå ut över de här gränserna? Och faktiskt på riktigt lyssna på varandra, på riktigt samtala med varandra och inte ha de här, liksom, de här filtrarna mellan oss. Och det är jättesvårt. Men jag tror att det är en nyckel till väldigt mycket. Och framförallt den nyckeln vi har just nu så tror jag att det kan vara en otroligt viktig liksom, samtal att ha. Att, så här, hur pratar vi med människor som inte håller med? Och framförallt inte bara så här, hur pratar jag med dem, utan hur lyssnar jag på de här personerna som jag inte håller med. Och sen kanske också det här, jag tycker en av de här viktigaste, eller som jag tänker på när Andreas pratar nu, som om man ska titta på frågor som också är så tydliga när det kommer till det här, det är ju framförallt, upplever jag, klimatet. Det är så otroligt svårt att skriva om klimatet. Jag skrev en text för ett tag sedan som där temat var lite så här, det här är bra, det här är de här positiva grejerna vi ser just nu, att så här, allt ifrån det mest skumma saker till att så här, nu börjar man producera liksom kött som inte är som är så här vegetabiliskt och som man tar fram i labb liksom, till så här, ja, men till att miljöbilarna ökar, alla de här fakta som är så här, som vi vet, men ändå så här, det här är bra, det här som ändå så här, här kan vi lista de här sakerna som är positiva. Och jäklar vad folk hatade. Det gick inte. Folk var så upprörda över att så här, hur kan vi relativisera det här? Hur kan man inte se problemen? Istället för att då kunna diskutera så här, okej, det här är jätteintressant, det här går det bra. Vad kan vi ta härifrån och liksom lära oss eller flytta över till andra områden? Men istället så var det så många som blev så fruktansvärt irriterade, framförallt de här som är, de som allra mest säger sig vilja rädda klimatet, de som allra mest och som står ut och skriker med plakat, det är de som blir argast när man sedan framför att det här är faktiskt positiva saker. För att det är den här alarmismen och den här aktivismen är så otroligt stark. Jag tycker att det är otroligt. Det är en otroligt viktig fråga och jag tror att så här, vi har så mycket att lära av och jag tycker att man både ska läsa Andreas bok som är väldigt, väldigt bra och jag tycker att man också ska läsa Roslings bok. Och jag diskuterade här med någon innan liksom just det här att man kan ifrågasätta kanske så här, källor och data, man kan ifrågasätta olika uppgifter och så här, källorna som han använder eller vilken data han använder. Men egentligen är frågan så här, varför har vi fel? Och jag tror att det börjar liksom med att man börjar liksom vända det för sig själv först. Varför gör fel om så jäkla mycket? Ja, förlåt. Jag bara så här, tar av det. Nu då? En applåd för dig. Karin Pihl, kom fram. Oj, är det jag nu? Nu är det du. Yes.
Du jobbar ju då på en liten annan tidning också. Utöver att du då är kulturredaktör för Liberal Debatt och skriver på Liberal Nyhetsbrev så är du kolumnist i Expressen också. Jajamän! Som ju då, om man ska, för att hårdra lite, är känd för lite mer drag under galoscherna än vad kanske än vad liksom Dagens Nyheter är då. Jag tänkte när jag hörde Evelyn här, jag håller med Andreas mycket om det här också, men jag menar, inte, även om samhället blir bättre, det finns ju ganska många politiker som är dåliga ändå. Ska man inte berätta det då? Absolut, det ska man ju göra. Ja, jag kan väl inleda lite grann med att säga att jag också tycker att den här boken är väldigt jätteintressant och jättespännande och väldigt liksom nyttig att läsa. Jag kommer ihåg när vi satt där, när Andreas Bogo ställde man frågorna på vad vi tror, hur vi tror att det ska gå. Så bara, ja men jag har ju rätt med allt så här. Så bara, just det, jag har ju läst boken, det är därför jag har. Och jag tycker framförallt att den är bra för att det är liksom någon form av folkupplysning. Alltså att man får liksom lättillgänglig information om grundläggande saker som man kanske inte riktigt har koll på. Som just att världen blir rikare och sådär. Så att det är mycket, mycket läsvärt. Men jag har fått uppgift också att vara lite kritisk. Mm. Framförallt från Ingmund Hägg som tyckte att jag skulle inte bara vara... bara ge rosor. Så jag tänkte börja lite här då med lite kritik kanske. Eller det kanske inte är kritik möjligtvis, men ja, en åsikt kanske. Och det är så att det är... folk har ju uppenbarligen fel när det handlar om hur vaccinerade barnen är och hur rika människor är och hur hög utbildning folk har. Men jag tänker att så här, är det verkligen pessimism? Alltså snarare kanske det handlar om att man är felinformerad. För jag tänker mig att, nu för sig är väl motvisade det här, mitt argument här, men jag tror ändå. Att jag tänker att det ofta kanske handlar om att man helt enkelt har fel. Och sen när man får reda på att så här, nej men det är faktiskt så att 80% av barnen är vaccinerade mot mässling. Då tänker man, och de flesta kanske ändå så här, ja men det var ju bra. Och sen ser man glad över det. Och kanske inte så här, nej, det så är det inte alls det, för världen går ut pipsvängen. Alltså jag tänker att många kanske inte reagerar så, utan mer bara blir positivt överraskade. Och det kanske betyder att man kanske inte är just så pessimistisk, utan mer felinformerad. Och därför borde man just läsa den här boken. Men jag tänker också så här att, för det är ju sant dock att folk är pessimistiska. Alltså i alla fall om man tar i Sverige så blir ju fler och fler pessimister versus optimister. Och då kommer jag att tänka på ett reportage som jag läste i min lokaltidning, alltså mitt i Hägersten eller vad det nu heter. Där reportern hade frågat, vad är den viktigaste valfrågan? Så här, vad är absolut viktigaste valet för dig? Och då var det en pappa som var på en sån här stor bild med sin barnvagn som sa, ja, det är att lekparkerna har blivit så otroligt mycket sämre. Så här, ja, det var hans liksom viktigaste valfråga, att så här, lekparkerna hade blivit sämre. Och de andra som tillfrågades hade lite liknande svar. Det var ganska liksom vardagsnära frågor som man tyckte var valets absolut viktigaste fråga. Alltså jag sa, jag på min vårdcentral så fick jag vänta faktiskt i 11 dagar, fast egentligen skulle man bara behöva vänta 7 dagar. Det är liksom jättestor fråga. Och såna här saker. Ja, det är vattenläcka på skolan här och politikerna har inte gjort någonting om det i nämnden och så. Så jag tänker att människor kanske, alltså jag tänker att det är mycket att kräva av människor. Att man ska bry sig om liksom den stora världen, att man ska orka ta in, eller att man ska forma sin världsbild snarare utifrån vad som händer i stora vida världen. För jag tror de flesta människor inte gör det. De flesta människor har liksom riktiga jobb, till skillnad från exempelvis vad jag har. Där de liksom gör saker och sen så ska de hänga tvätt och ta hand om ungarna och sen så har de inte så mycket, kanske så mycket mer tid till att fundera på liksom såna här frågor om BNP-utvecklingen under 200 år och så vidare. Och då har man sett så här, nej men min förskola blir sämre, eller det är någon sån här politisk liten fråga i vardagslivet som blir lite sämre. Så tror jag att det formar människors världsbild mer än de här stora dragen. Och att det är därför människor är kanske pessimister. Och ja, det är ju inget, varken rätt eller fel med det så att säga, men jag tänker att det är en liten analys av just den här pessimismen. Sen tycker jag också att, alltså jag tycker att det är väldigt
bra det André skriver om de här just de här filter som man har när man diskuterar. Och kanske den främsta upplevelsen av ett sånt tillfälle som jag har haft var när jag diskuterade någonting, något sådär känsligt ämne med någon, alltså det var någonting, ja men ni vet, feminism eller sådär som folk alltid lackar ur på. Och så argumenterade jag för att en viss typ av politiskt förslag inte skulle leda till det som hon tyckte det skulle leda till. Och jag övade upp mina argument, och hon kom med motargument, och så sa jag till argument som motbevisade hennes motargument, för jag tyckte det var inte så att jag hade rätt. Vilket jag också hade, helt ärligt alltså, helt ärligt. Så, och sådär, och sen så kom hon till en punkt och hon bara, ja, men så kanske det. Men jag tycker ändå att det är så här. Och jag bara, ja men, du sa ju precis att det kanske är som det är, alltså att det är som jag säger, kanske en poäng. Ja, men vi har faktiskt fri åsiktsbildning i det här landet. Ja, jo, okej. Okay. Visst. Så att jag tycker att det är ju verkligen sant, det som står här. Och just det här med att man inte får ändra sig. Att det liksom ses som fult att ändra sig. Att det, då har man antingen så har man svikit då sin egen grupp, för jag menar åsikter är som precis som det säger, det handlar ju mycket om liksom att man ska ha det trevligt tillsammans, att man ska vara överens om en politisk åsikt, eller det kan vara vad som helst, inte bara politik. Om man då säger så här, nej men jag har ändrat mig lite grann i det här, då blir folk jättearga, för då har man liksom tagit ett steg ut ur gemenskapen på något sätt. Och det här tror jag faktiskt har blivit värre. För jag tänkte på det här att politik har ju blivit trendigt på något sätt. Alltså jag tänker förr i tiden kanske det var så här att man var trendig genom att typ kunde massa om brittiska popband eller något sånt där. Men nu är man ju trendig om man kan mycket om politik, känns det som. Att det liksom, ja, istället för att gå runt med bandknappar på jackan så går man runt med typ fyrknappar eller någon annan knapp för den delen. Och det gör ju kanske att det gör politik blir känsligare, för att folk har det som en identitet. Och att kritisera någons åsikt, ifall att det är bara en åsikt jag har, typ. Det kanske inte är lika känsligt som att kritisera någon som har politik som ens identitet. Så just att det här att politiken har liksom sipprat in så långt under i oss själva på något vis, tror jag kanske är väldigt skadligt om man vill ha ett samhälle där liksom, ja men det är okej, man kan diskutera, man behöver inte hålla med varandra om allting, och sen så kan man ändå vara vänner efter det liksom. Så att där är jag pessimist då, angående pessimismen kanske är det. Min tredje invändning är att det finns kanske inte bara två filter i politiken, utan det kanske finns tre filter. Eller jag kom på ett eget filter när jag läste boken. Och det skulle jag kalla för det ekonomistiska filtret. Alltså att man har en tendens att se politik väldigt mycket ur ekonomiska synvinklar, så att säga. Att ekonomi är det som avgör vad som är bra eller dåligt. För jag tänker att Andreas skriver det om, i kapitlet som handlar om invandring, som ju är en känslig fråga om någon skulle ha missat det senaste året i Sverige. Och att båda sidor då har både fel och rätt, eller kanske har rätt och fel och sådär. För att ja, den ena sidan säger att vi kommer tjäna på invandring ekonomiskt, och den andra sidan säger att vi kommer inte göra det, vi kommer gå backa, måste jag säga. Och sen så är det så, ja men inget av det här stämmer, det beror på, det kan, ja sådär. Men jag tänker att det är kanske en lite förenklad syn på den här frågan och många andra politiska frågor. För jag tror att den största anledningen till att folk både är positiva till invandring eller stor migration eller flyktingmottagande och negativa är kanske inte främst ekonomisk. Utan de som är positiva är nog det av andra skäl. Alltså att det är värderingar man har. Att man har en värdering att det här är en moraliskt riktigt att göra, även ifall att det får ekonomiskt negativa konsekvenser. Och samma sak, de som är väldigt negativa till stor invandring är det ju nog också av främst icke-ekonomiska skäl, tror jag. Att man helt enkelt inte gillar de sociala konsekvenser eller kulturella konsekvenserna som följer på stor invandring. Så jag tror att man måste liksom tänka utanför de ekonomiska ramarna också, även ifall att det såklart är väldigt viktigt.
Ska vi se om jag ska säga någonting mer? Ja. Sen är det ju här att jag kan också bli precis som står här, så väldigt irriterad på att mina politiska motståndare inte läser på lika mycket som jag gör när de skriver artiklar. Skämt åsido. Nej men alltså, jag har ju också bråkat med folk som säger vissa saker, att så här, det här, alltså bara teoretiska resonemang om att X kommer leda till Y, men de har liksom ingen empiri emellan som kan bevisa att det är så, vilket ju är väldigt irriterande. Men jag tänker också att politik handlar ju kanske inte bara om att söka sanningen till någonting. Alltså politik handlar ju inte om bara om att nu ska vi hitta rätta faktan här som leder till det rätta resultatet. Utan politik handlar ju också ganska mycket om rena intressekonflikter i samhället mellan olika grupper. Och de intressekonflikterna kan man ju inte lösa genom att se till forskning och fakta och liksom vara helt, alltså även om man är helt öppen och ödmjuk inför all form av fakta och sådär, och även om alla skulle vara det, så kommer ju inte de grundläggande, låter jag som en marxist här, men de grundläggande intressekonflikterna i samhället kommer ju inte lösas. Utan det finns helt enkelt, ja, alltså vissa saker är bara att det är grupper som står mot varandra. Som typ, ska vi ha jobbskattavdrag och samtidigt skär ner på A-kassa eller sjukpenning? Eller ska vi ha höjda skatter och sen satsa lite mer på bidrag? Alltså det finns ju liksom ingen forskning som kan avgöra vad som är rätt och fel. Utan det handlar ju om att ja, man får väga mellan olika intressen helt enkelt och avgöra det genom demokratiska beslut. Så det får man nog inte glömma när man beskriver debatter och så i samhället. Det var allt jag hade på min papper. Nu ska jag sluta prata, tänker jag. Mycket bra. En applåd för Karin. Det var flera intressanta saker där också jag skrev upp som vi kan följa upp sen i nästa del. Men Bauerisme, välkommen fram. Du är ju på Gävle Dagblad. Yes. Och vad har du tänkt när du har läst den här boken? Ja, nu var det ju ett tag sedan jag läste den här boken också. Det var ju också i höstas och då pratade jag också med Evelyn om boken. Och det jag var mest... det jag tyckte om mest med boken, och det här sa jag på vårt förra seminarium också i höstas, det var ju det här att jag gillade väldigt mycket tonen i boken. För det här är ju ett ämne, alltså alla ämnen som berör åsiktsfilter, åsiktsbubblor, faktaresistens, negativism, alarmism, tangerar ju ofta in i debatter om populismens framväxt, högerextremismens framväxt, etc. You name it. Allt som liberaler skulle kunna ogilla. Och när man följt den här debatten så har man då oftast läst texter av skribenter som varit väldigt dömande mot de här väljargrupperna som ligger bakom då populismens framväxt. Ett bra exempel, eller det bästa exemplet är ju då, om vi ska ta Sverige, det är ju såklart SDs framväxt. Och jag vet inte hur många texter man läst i svensk press där man förlöjligat SD-väljare. Man gör det även i sociala medier. Basically idiotstämplat SD-väljare. Och samma sak såg vi i USA också när Trump vann. Och det var en massa analyser om att allt berodde på faktaresistens och väljare som inte var pålästa och gud vet vad, och basically idioter och korkade då. Så att jag hade ju lite den fördomen när jag tog upp den här boken i höstas, att den också kanske skulle ha någon slags förlöjligande jargong kring människor med avvikande åsikter då. Men så var det ju absolut inte. Och det sa jag ju i höstas också, utan det här var en väldigt balanserad bok. Det håller en väldigt bra intellektuell nivå. Och det var välkommet. Och tidigt i boken så var du väldigt tydlig också, du sa det när du var här uppe också Andreas, att
det behöver inte alltid vara ett problem med alarmister eller negativister då i samhällsdebatten, utan det kan ju vara så att det kan vara bra med en slags balans där du har då de optimistiska rösterna som säger nej, men det går bra i samhället, sluta svartmåla Sverige, sluta svartmåla världen, allt rullar på. Men det är även bra att det finns då negativa röster som kan peka ut problem där samhället faktiskt inte går i rätt riktning. Och jag kan ju själv säga att jag för min del då är faktiskt tacksam för att det funnits negativa röster i Sverige när det gäller framförallt två samhällsområden. Och det första är ju då debatten om hederskultur. Där kan jag säga att idag finns det väldigt mycket alarmistiska röster på den fronten. Människor som exempelvis skulle måla upp vissa förorter i Sverige som typ Sharia-fästen etc. där det råder total religiöst förtryck. Så är det ju inte riktigt, va? Jag var ju i Rinkeby tidigare idag och det hade ju inte blivit något Saudiarabien liksom. Men många av de här rösterna i den här fåran så att säga var ju egentligen först i Sverige med att just lyfta hedersproblematiken, vilket jag då är väldigt tacksam över, för att jag hade nog inte kanske engagerat mig i frågan eller intresserat mig i frågan om inte de lyften och ringt i klockorna så att säga. Så det är ett område, och något som är väldigt nära kopplat till det är ju då även frågan om islamistisk extremism. Där det också då varit alarmistiska röster som har lyckats få upp frågan på dagordningen. Och där det nu tyvärr då finns människor som har dragit det till sin absoluta spets. Och typ skriver ledarartiklar om att sharia nu har intagit svenska domstolar och fuck sharia och allt möjligt. Och man bara, ja men ja, alltså, visst, vi har problem med islamism i Sverige, men det är inte som att vi har fått islamistiska tingsrätter. Så lite överdrivet. Och det är ju inte nice. För som sagt, jag håller med dig. Det är om alarmisterna helt tar över samhällsdebatten, då får vi ju det här problemet som du visade upp här, att allt blir svart. Vi kommer ju inte se de riktiga problemen, så att säga. Och som sagt, jag ser ju det då i debatten om islamism. Ja, men här står jag och här försöker jag då lyfta problemet med att vi har ungdomar som ansluter sig till väpnade grupper i Mellanöstern. Och så kommer någon annan som står på min sida då och fullständigt svartmålar Sverige. Ja, men det här exemplet med sharia-tingsrätter exempelvis. Att det skulle ha gått så långt. Och då blir ju problemet den att jag som då vill ta upp frågan om islamism även måste ställas till svars för vad de här andra människorna då driver på. Ja, men håller jag med om att vi nu har sharia-styre i Sverige? Nej! Och då måste jag då alltså slösa både tid och debattutrymme åt de här skitfrågorna. Så att det är jättetråkigt. Och då missar man ju de riktiga problemen, att vi har smala miljöer i olika delar av Sverige där ungdomar då radikaliseras och sen åker ner till Mellanöstern och mördar oskyldiga människor. Så det är väldigt synd. Och det jag sa även i höstas efter att jag läst boken är ju det här om att jag tycker att vi i Sverige tyvärr i den här debatten om optimism versus alarmister eller slash negativister allt för ofta bara fokuserar på att alarmister är ett problem för samhällsdebatten. Och jag tycker ju att man även måste då granska det optimistiska lägret.
för att återigen ta upp det här med islamism eller terrorism då, så har vi haft några märkliga debattinlägg i svensk press, måste jag säga, på det här området, från bland annat Johan Norberg då, som har skrivit en bok om framsteg, där han basically jämförde olyckor i badkaret med risken för att då dö i ett terrordåd, vilket jag tyckte var tramsigast jag någonsin läst faktiskt. För det går ju inte att jämföra en faktiskt olycka med ett våldsdåd som utförs av en individ som har planerat att utföra ett våldsdåd. Det är ju två helt vitt skilda saker. Du råkar snubba i badkaret, ja, man kan inte skylla på någon där. Någon utför ett terrordåd, ja, men det beror ju på att någon faktiskt har planerat och har tänkt och faktiskt har utfört ett dåd. Det finns liksom någonting man kan förhindra där, jämfört med oj, okej, badkaret var blött och man råkar halka. Möjligtvis då att man kräver att staten ska reglera badkar. Man kanske borde förbjuda badkar då, men jag tror inte att någon skulle våga gå så långt, framförallt inte om man är en ny liberal skribent. Så att det vill jag återigen ta upp här, att vi får ju inte glömma att alla optimister inte, ja, de har ju inte alltid korrekta analyser de heller, tycker jag. Och på sistone har jag funderat väldigt mycket på det här med faktaresistens. Du tar ju upp det i ett avsnitt i boken också, när du går igenom det här confirmation bias. Och det är ju en väldigt viktig fråga. Det är ju klart att, ja, det är väl problematiskt om människor verkligen låser fast sig vid sina åsikter eller värderingar och inte är öppna för att kanske då utmana sina ståndpunkter, framförallt då när det gäller om det framkommer fakta som kanske visar att man har helt fel åsikt. Problemet dock, tycker jag, med det här ständiga fokuset på faktaresistens som vi har i Sverige just nu, det är ju när vi ser faktiska handlingar för att på något sätt då lösa detta problem. Och det kan vi ju se nu då, i när det gäller min bransch då, så har ju ett antal rikstidningar gått ihop med statliga public service och startat en sån här sajt för faktagranskning, där man basically då ska gå in och faktakolla vad riksdagspartierna eller vad olika intresseorganisationer säger under valrörelsen, och sen då sätta en stämpel på om det är rätt eller fel det de hävdar. Och jag är väldigt rädd för den här utvecklingen, ska jag erkänna. Det är inget problem om man som individ eller enskild part eller något försöker göra någonting åt det man tycker är ett problem med faktaresistens då. Men jag tror att det kan slå tillbaka rätt så hårt om Sveriges tyngsta mediehus hand i hand med staten faktiskt, för att det är statliga Vinnova som har finansierat det här projektet, ska gå ut i en valrörelse och granska vad olika partier säger och sen då säga till väljarna att kolla, LO hade fel om sin svartmålning av Moderaterna exempelvis. De vill inte... LO hade ju gått ut och sagt att Moderaterna vill sänka allas löner tydligen. Och då hade den här faktakollen gått in och sagt att det är falskt. Det vill Moderaterna inte alls. Och då uppstår två problem när det gäller sådana här saker. Det första är ju, ja, okej, det stämmer väl att Moderaterna inte vill sänka lönen för alla. Det vore ju sjukt, och jag tror att modsen fattade själva att ingen skulle ju vinna val på att gå ut och säga att man ska sänka lönen för alla. Framförallt tror jag inte att skitsamma.
Och vad var det nu? Jag tappade tråden. Just det, LO. De sa att LO hade fel här då. Att de bara svartmålade Moderaterna. Sure, fine, men alltså, har man någorlunda koll på politiska debatter och framförallt i valrörelser, då vet man ju att politiker oftast överdriver i sin retorik när de då möter väljarna. Så har det alltid funkat. Jag menar, när jag var aktiv i det politiska ungdomsförbundslivet och det var valrörelse, då åkte vi ju runt i skolorna. Och så stod vi inför elever. Och så kunde vi säga att socialdemokratin står ju egentligen närmare Sverigedemokraterna. För de vill ju inte ha arbetskraftsinvandring. Så ni står nära rasisterna i SD. Och det gjorde ju såklart SSU-arna förbannade, för de är ju för en human flyktingpolitik och så, och hatar ju verkligen SD. Men det är så man gör. Man kör fulspel. Man vässar retoriken. Man försöker sticka motståndarna med vassa meningar och försöka överdriva deras politik för att få sig själv att framstå som så mycket bättre. Det här har vi gjort i förmodligen ända sedan demokratin först kom till liv i Grekland. Jag menar, det är inget nytt. Och nu är plötsligt så har vi då journalister som tillsammans med public service och med statliga pengar ska gå in och slå hål på de här retoriska knepen. Det är väldigt problematiskt, måste jag säga. För då har man verkligen inte fattat hur valrörelse går till, måste jag säga. Eller åtminstone hur det gått till tidigare. Och det andra problemet med det här då, det är ju att det är ju rätt så uppenbart att vi har grupper i Sverige idag som har antingen väldigt lågt förtroende för medier, eller traditionella medier, eller inget förtroende alls. Och hur tror ni de nu ser den här faktakollsajten som då ska kolla upp saker? Ja, det är såklart att de kommer ju se det här som ytterligare ett bevis för deras galna konspirationsteorier om att medierna sitter i knät på det politiska etablissemanget. Det är ju, de kommer ju bara se det som ett bevis på de här konspirationsteorierna. Och jag tror inte att man kommer skapa en bättre bild av de traditionella medierna om man gör så här. Och jag slutar väl där. Ja. Toppen. En applåd. Ska jag stanna kvar här uppe? Nu gör vi som så att hela panelen kommer upp. Andreas kommer upp. Och så tar jag ett litet bord här och ställer mig mitt emellan som någon typ av liten domare, så får Andreas ta bordet. Ja, så. Nu tänkte jag så här, Andreas, jag har ungefär 7-8 punkter här som jag tänkte, det här vill jag verkligen höra vad Andreas tänkte. Mm. Men jag tänker att du är säkerligen själv ganska bubblande efter att ha suttit nu still i en halvtimme och hört ditt verk som du ägnat månader åt nu plockas isär bit för bit. Vill du börja med, vad är det du har högst upp i hjärnan just nu efter att ha hört de här kommentarerna? Det var väl tre bra poänger, vill jag nog mena, som jag har högst upp som gjordes. Diskussionen med feministen. Det var du, Karin, va? Som var feministen? Eller som var... Det var du som diskuterade med feminist. Ja, precis. Och jag tror såklart på dig att det var du som hade rätt. Och din frustration över att det inte riktigt sjönk in. Kanske gjorde du fel som drev det hela vägen. Det finns ett knep som mediatränare ofta tar till när de vill lära folk att plantera nyheter hos journalister. Och vad är knepet då? Låt journalisten tro att hen har kommit på det själv. Om journalisten uppfattar att någon annan skriver på näsan vad som ska stå i tidningen, då blir journalisten lite anti. Vilket kanske är bra. Förhoppningsvis. En smart PR-person ger så pass mycket underlag
att journalisten tror, men tusan, här har jag ju en nyhet. Oj vad bra jag är som ser detta. Och kan de låta bli att ta cred för det? Och vill man faktiskt övertyga någon, ska man resonera med honom eller henne så pass länge att man märker att personen börjar tänka, men sedan inte försätta personen i det pinsamma att man förväntas byta åsikt på stående fot, för det gör man inte. Utan då kan man peka lite snyggt på en utväg ut ur gränden eller göra något helt annat och låta det marinera ett tag. Det är ofta mycket effektivare, även om man då kanske inte vinner just den diskussionen i åhörarnas ögon. Kan vi, Karin, det blir lite kontrafaktiskt då, men hade det här löst någonting? Det hade de faktiskt tyvärr inte gjort. Nej. I det här fallet. För jag började faktiskt med en ganska mjuk strategi, så men kan det inte vara lite så här? Bara, nej, nej, nej. Och då var jag där, men nu kör vi då! Så att, ja. Ja. Eller du vet, då får du ta till kemiska preparat kanske. Fundering två. Om Evelyn, din biltur i USA. Då tänker jag att komikerna har svikit oss på något sätt. Alltså för att jag har ett visst intresse för ståuppkomik. För jag tror det säger någonting om olika länders kultur. Och svenska ståuppkomiker bashar Sverigedemokraterna något kopiöst. Vilket är intressant, eftersom historiskt sett har komiken alltid varit maktens skrattspegel. Så svenska ståuppkomiker borde göra narr av DN-skribenten som är i New York och åker ut på vischan och förfäras av att här står ju Trump-skylt där, oj oj oj. Men nu får du vilka självkritik istället. Medan en svensk komiker mycket väl skulle kunna driva med folk som har Trump-skyltar och säga att det där är motsvarigheten till trädgårdstomtar i Sverige och driva med dem också. Vilket är mycket konstigt. Och jag undrar hur länge den här trenden kommer fortsätta, därför att ståuppkomiker argumenterar ju nu mot ganska många. Så en av fem kan inte rimligen skratta åt det här. Nu är det såklart gratis selekterat, men det är konstigt att komiker tar sig den rollen i Sverige. Det låter lite som någon typ av vänsterliberalt etablissemang på något sätt som kanske... Ja, det gör det ju onekligen, ja. Men nu är det ingen komiker här, så det kan kanske inget att säga. Och sen till slut, faktakollen, ja. Ibland blir det ju fel när man vill väl, och ibland blir det extra fel när man vill väldigt väl. Jag kan se väldigt många poäng och jag tycker nog inte som du att det är okej att överdriva motståndare och säga att Moderaterna vill sänka alla löner, och jag ser massor av fel i LOs valfilm. Men det blir problematiskt när etablissemanget går ihop på det här sättet och lever en Pravda-stämpel. Även om man skulle ha rätt i alla fall. Därför att det är så oerhört mycket mer övertygande om det här skedde pluralistiskt. Om man skulle kunna säga att 9 av 10 faktakollar har helt oberoende av varandra kommit fram till att LOs valfilm har en massa skumma budskap i sig. Det skulle vara mycket mer övertygande än den situation vi befinner oss i idag. Och det är lite det här tilltron till konkurrens och mångfald och det egna fria beslutsfattandet som inte riktigt finns i det svenska resonemanget och som leder till en del som jag tror vi kommer att behöva omvärdera i efterklokhetens ljus så småningom. Men